Jag är tacksam av Gud att en andra gång jag ska dela Guds ord med dig. Jag är tacksam för alla som är här och för dem som är online. Jag ber att Gud välsigna oss idag genom hans ord. Jag heter Navid Malik, kommer från Pakistan i 2014 och jobbar här med OM. Det är en kristen organisation som delar evangeliet med minst några människor. Jag använder alla mediafaciliteter att dela evangeliet med urdu-talande i hela världen. Reser mycket, så tack Gud för allt. Jag är privilegium att jag är medlem av Ortogodkyrkan också och en medlem av styrelse också. För januari, våra huvudämne är när ni ber. Förra veckan jag delar Gud ord att hur vi kan be tillsammans. Och idag min ämne är uthållig bön. Men vad är det uthållig bön? Först jag måste säga att bön eller ber är inte bara fråga till Gud. Ber betyder är prata och tala med Gud. För att han är inte bara god för oss, han är god för andra religioner. Men han är vår fader i Jesus Kristus. Om vi tar emot Jesus, att han är min frälsare och Herren. Sen vi är barn av Gud och han är vår pappa och fader. Det är relation vi har med Gud. Här är en exempel. Min dotter ringer mig. Hon vet inte att när jag är upptagen eller inte. Vi är 4 timmar bakom. Men hon vet inte. Hon ska fylla 31 år i maj 2022. Hon är nu jättegammal. Men jag ska säga, hon ringer mig och ringer mig och ringer mig. Och om jag inte svarar, hon ska skicka en medlem till mig. Att pappa, när du ska bli fri, ring till mig. Och sen när jag ska ringa till henne, hon ska prata om mamma och pappa och sin bror och hela nyheter. Och hon ska inte stoppa. Hon ska berätta och berätta och berätta. Jag säger, ja. Och bra, okej bra. Men inte alltid. Där är som plats när jag säger nej. Ja. Men hon pratar med mig jättemycket. Utan stopp. Det är en exempel att om vi tänker att jag är Guds barn, vi måste be till Gud, våra fader.
alltid. Alltid? Vad betyder det? 24 timmar? Kan jag inte sova? När jag ska äta? När jag ska gå till jobbet? Jag är lärare och jag ska lära till min eleverna i stora skola. Jag kan inte be alltid. Nej, jag inte menar det. Det betyder när du är i hem, när du är inte upptagen i andra saker i ditt jobb. När du är i hem, jobbet i din köket förra veckan jag så också. När du är på tåget, reser till andra stad. När vi är på jobbet när vi kan be. När vi kör bil. När vi är i våra kontor. Om vi kan, vi måste be och inte bara be. Prata med Gud, tack Gud, prisa Gud vad han gör för oss. Men vi måste känna vad hans vilja är för mig och mitt liv. Det är jätteviktigt. Om vi är Guds barn, sen det är jätteviktigt att vi pratar och talar med våra Guds fader. Min brothers och systrar, låt oss ständigt längta efter att prata med Gud, våra fader. Det är jätteviktigt för oss. I första Thessalonikerbrevet kapitel 5 och vers 17. Paulus säger till troenderna som var i Thessalonike att be utan uppehåll, without any break. Be utan uppehåll. Och inte bara här, men i Matteus evangeliet kapitel 7 och vers 7, det är jättekänt vers. Här Jesus Kristus säger, be och ni ska få. Be och ni ska få. Och ni ska finna när du ska söka. Bulta och dörren ska öppnas för er. Vad den säger? Be och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas för er. Här är be, söka och bulta. Du ska få vad du ska be för. Här betydelse av det vers är att om vi är i hem eller utan hem, vi måste tänka på Guds närvaro och vi måste prisa honom och tacka honom vad han gjort i våra liv. En exempel. Jag har läst en bok, kanske flera år förut, jag vet inte hur mycket. Där var en vittnesbörd av en Guds tjänare.
Han var en präst. Han var jättebra och välsignad Guds tjänare. Han sa att jag predikade evangeliet till andra människor. I kyrkan var jag arbetet. Men min halvson var inte troende i Jesus Kristus. Jag ber för honom. Jag gråtet. Att Gud hjälp mig att min son kom till det och ta emot det. Han sa att jag ber för en vecka. Sen för en månad. Sen för ett år. För 5 år. För 10 år. För 15 år. 15 år. Sen 20 år. Översättet. Han fortsätter. Han ber. 25 år han ber för en son. Sen Gud gjort en under. Så vad händer? Hans son ger hans hjärta till Jesus Kristus. Han tar emot med Jesus Kristus. Vad är våra kondition? När vi ber. Vi ber uthållig. Eller bara på mat. Eller bara när vi har frukost. Kanske. Det är våra livsstil att vi ber till Gud hela tiden. Vi måste be till honom. När jag kom här i Sverige, jag ber till Gud i min kammare. Att Gud hjälp mig. Jag gråter. Han ser min tårarna och svarar mig. Efter 6,5 år jag gick till Pakistan, mitt hemland, och jag träffade min barn och min fru och min son. Det var svar från Gud. Och jag inte säger att 6,5 månader gick i papperskorg. Nej. Jag tycker om det var min ögonen-seminarien. Var jag lärt mycket. Och han använde mig för hans rike. Och jag är tacksam för det tid jag hade här i Sverige. I våra kropp, våra organsystem fungerar jättebra. Alltid fungerar. Våra organsystem är i våra kropp det alltid fungerar. Vi måste tacka Gud för våra hjärta. Att det slår. Jag är nu börjar 60 år i mitt liv. Men för 60 året mitt hjärta inte stoppa, stänga och sluta.
Jag vet inte när det ska hända, jag vet inte. Men tänk lite hur våra Gud är. Hur våra Gud är. Han är lidande Gud. Och vi måste tänka att om min organsystem funkar uthållig, sen hur mycket vi ber till Gud. För att han är våra Gud och han är enda och ensam att vi prisar honom. Våra lungorna funkar när vi promenerar, våra fötter och benen funkar. När vi tittar varandra, våra ögonen funkar. 24 timmar. Hur mycket vi kan tacka Gud. Det är jättestor exempel i Guds ord. När jag ser i Psaltarens boken i Gamla testamenten, psalmist säger i psalm 42, vers 1 och 2. Som hjorten längtar till vattenböcker. Det är jättebra vers. Många från er vet det vers och läst många gånger. Som hjorten längtar till vattenbäckar, så längtar min själ efter det, Gud. Min själ törstar efter Gud. Vad han säger här är att jag längtar efter det och ber uthållig ber vad jag ser här. Men inte, det är inte här när jag läser psalm 63, vers 1 och 2. Här är också Gud, du är min Gud. Tidigt söker jag det. Min själ törstar efter det. Min kropp längtar efter det i ett torrt och törstigt land utan vatten. Inte har en bra exempel att hur vi kan ha en uthållig bön. Den är jättebra exemplet. Än mer. I psalm 84, vers 1 och 2. Hur ljuvliga är inte dina böningar, Herre Sebaot. Min själ längtar och trängtar efter till Herren gårdar. Min själ och min kropp jublar mot levande Gud. Halleluja. Jättebra exempel i Guds ord, i Guds ordet är. Och där är än mer. I psalm 27 och vers 4. Här är ett har jag begärt av Herren. Ett har jag begärt av Herren. Detta söker jag, att få bo i Herrens hus i alla mina livsdagar. Jättebra exempel. För att se Herren ljuvlighet och söker honom i hans tempel. Vi måste se det vad Guds ord säger. Och profet i Gamla testamenten och apostlarna i Nya testamenten. Hur de var. En man som ber
uthållig ber. Men här kan bli en problem. Någon från oss kan säga att jag inte kan uthållig ber. Jag kan inte. Jag ber, men bara för 1 minut kanske. Eller 2 eller 3. Kanske 5 minuter. Jag vet inte, jag kan inte göra ber, uthållig ber. Hur det kan bli. Jag vet inte, jag har inte mycket material att jag kan be för länge tid, för timmar kanske i min kammare, i mitt rum, själv. Hur det kan bli. Här är en svara. Att vi har många punkterna att vi ber för. Vi har olika och många punkter att vi kan be för. Jag är här för att hjälpa dig som du är online eller som du är här. Vi kan prata med Gud, tala med Gud, be till Gud. Vi kan bli tacksamma av Gud, vad han gjort i våra liv. För våra familjer, för vårt land, för våra stad. I hela världen. Och vi prisar honom och vi kan bli tacksamma honom. Vi kan be för våra självutveckla också. Det är jätteviktigt. Att Gud hjälp mig att hur jag kan bli mer i din närhet. Vad din vilja är för mitt liv. Vi kan be för dem som är lösa för deras frälsning också. Vi kan be för förlorades räddning också. Vi kan be för dem som är sjuka att bli hela. Många människor här i Sverige, även här i Arboga, är sjuka nu. Vi kan be för dem också. Det är jättemycket punkter. Vi kan be för dem som är i mörkret. Att de kom till ljuset i Jesus Kristus, i ljuset. Vi kan be för familjen. För familjerelationer upprättas. Vi kan be för våra församlingar. För medlemmen av och familjen av våra församlingar. Vi kan be för styrelsemedlemmar. Också vi behöver din bönen. Vi kan be för hela kyrkor. De ligger här i Arboga. Vi kan be för våra hemland Sverige. Vi kan be för våra ort, lite stad, Arboga också. Vi kan be för en stor väckelse runt om i världen. Här i Arboga också och i hela Sverige. Vi kan be för missionorganisationen som jobbar i andra länder och för missionär. För missionär också. Vi har som missionär. Vi är till Guds kyrka. Vi har som missionär. De behöver inte bara pengar. Pengar är inte allting. Det är bra, men inte allt. De behöver våra böner också. De som är missionär. Vi kan be för online arbete för Guds rike. Det vi gör via till WhatsApp. Vi kan be för alla mediafaciliteterna vi använder. Vi har dator här. Och alla saker, tack Gud.
Vi kan be för våra barn och ungdomarna. Att de känner Jesus Kristus. Att vem han är. Vi kan be mot covid. Inte för covid. Men mot för covid. I mitt hemland, många människor ber för covid. Men jag säger, vi inte ber för covid. Men mot covid, against covid. Det är jätteviktigt att vi ber. Det är många olika punkter. Och du kan ha mer och mer och mer punkter. Kanske i våra familj. Där är som medlemmar som inte känner Gud. Kanske i våra släktingar. Där kan bli som de vet inte Gud. Vi måste be för dem. Där är jättemycket. Jag ber att Gud hjälp oss. Att vi ber. Uthållig bön. När vi har tid. Vi måste prata till honom. Och tala med honom. Att Gud välsignade oss. Gud välsignade er. Och ha en bra andligt liv i Jesus Kristus.